Halloj, halloj och välkomna till Höjalmen och en ny video. Idag ska vi bygga ut vår tunnelbana. Och det är jag och Krickan som ska göra det. Aj, aj. Tjenare, tjenare. Ja. Finns väl inte så mycket mer att säga än att vi kör igång. Glöm inte tumma upp videon och prenumerera och allt det där, så kör vi. Rock and roll, nu kör vi. Rock and roll. Så oh! Ja, god dagens. Jävel. Vi har lite besök. Nej, men så tanken är ju då att Main City-linjen här ska gå vidare från The End-stationen. Vidare bort till, ja, vi har väl inget namn på det än, men... Det är ett nytt ställe, helt enkelt. The funny place. Det ska vi göra idag. Och där står sådana, ja. Trevligt. Men då börjar vi väl att gräva lite. Ja. Oj, oj, oj. Ja, du gjorde samma sak, ja. Det är samma sak, ja. Fast ja. Du gjorde väl det där? Eller? Nej. Nej, det var så, nej. Eller ja, menar jag. En jävla vallgrav, för helvete. Ja. Oj. Tjena, fan går det för mig nu? Så länge det inte är lavahav så går det bra. Men gris, gå och be bacon någonstans. Ja, helvete. Bra jävla dryck. Ja. Kanske inte det roligaste att kolla på, men... Men vi behöver riva det här för att kunna bygga. Ja, men det kommer ju bli snyggt. Det kommer. Så att... Och ni kommer få se detaljerat hur tunnelbanan är byggd i en annan video. I invigningsvideon. Ja, det känns ungefär som att vi håller på med sån här typ gång eller löpning lite grann. Ja. Och du vinner, ser ut som. Jajamän. Jag har tagit på mig turstrumporna. Ja. Åh, väl då helvete. Åh! Vad fan? Han blev ner. Ja, jag fick inte vara med längre. Åh, jävlar. Här var det jag har. Våren, jag hugg inte ner ett block. Okej. Okay. Vad händer då? Ja, du ramlar ner. Jaha. Var ingen med det. Vänta. Oj. Jaha. Ett litet hål. En gast här någonstans med. Det är ju trevligt. Nej. Nej. Nej, men vad fan? Inte igen. Oh, jävlar. Jag har bara slått sig ner på kameran. Ja. Skelett. Ja. Yep. Så. Bygga. Det är en så att det kommer en massa jävla bacon här när jag springer. Ja. Lava, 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 lava.
Där. Fan, slog inte du ihjäl den där skelettet? Jo. Jaha. Och han återvänt från de döda, kan jag lova. Okej. Okay. Han började skjuta på. Jävla taskig. Ja. Alltså som gick det helt... Taskigt. Ja, helt fredligt och inte gjorde någonting. Ja. Eventuellt att jag slog han kanske en gång. Fast det var efter han slog dig, va? Vi säger så. Ja. Det låter som bäst då. Ja. Väldigt underhållande det här. Det. Det är väl aldrig kul att sitta och kolla på någon som gräver så. Det är ju mycket roligare att kolla på när de bygger. Jo, det och dessutom så är det liksom så att man måste ju gräva för att kunna bygga. Så är det. Så det lär vi märkas. Men jag tänker väl kanske att vi klipper. Ja, hör du. Vi klipper typ här från nu tills vi ska börja bygga i tunneln. Och för de som vill se när vi gräver, ja, de kan väl få något extra material eller något. Det kan vi säkert fixa. Ja, om det är något som vill se. Två stycken. Ja, exakt. Tänkte säga någonting gräver där ett tag, men... Ja, ah, okej. Okay. Två stycken. Beep! Ja. Vi säger två muppar som håller på och gräver. Muppar, ja. Ja. men för er som inte vill kolla när vi gräver så kommer vi tillbaka strax när vi är klara. Jajamän, ha det bra. Ska vi se. Och för er som är kvar, ni, ja, ni får behind the scenes material. 18 plus material skulle vi kanske döpa det till. Ah, det tycker jag vet. Om min lära sig en vacker av oss, det är lugnt. Ja. Det var inte du skelettet som var hos dig. Jo, jag smekte han lite lätt faktiskt. Så. Ännu en död. Gud, vad segt detta är. Men vad har du för... Ett till skelett. Det är nästan som att köra två bara. Ja, typ så. Så sen så tar man liksom det resterande på tillbaka vägen. Jag kollar hur gubben liksom så här slår upp i vänstra hörnet så ser det ut ungefär som att han dampar riktigt åt helvete. Jag ser inte det. Jag höll på att springa ner i lava med. Ja, jag ser det. Okej. Okay. Jag ser bara för att jag har kontrollen inkopplad. Och är inte det så då ser jag inte. Nej, okej. Okay. Det ser väldigt roligt ut. Alltså, det ser ut som att han dampar riktigt åt helvete. Ja. Åh, dodgen!
Jag ramlade precis ner när han sköt pilen. Jaså. Vilken dodge. Här var det hål. Ja, som en gammal jävla gummistol eller någonting. Aha, måste äta med. Jag vet inte undra på att det går segt för bra. Nej. Oh, lava. Au. Au, au. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Lava. Ta fram vatten. Ja, precis. Jag lovar, det funkar. Ja. Har inte din mamma sagt åt dig att det är fult att sikta på folk? Ja. Vad fan. Det som jag tycker är drygt med de här jävla tunnlarna, det är ju... Lava! Usch. Ja. Au! Fixat. Yes. Det gör ju ingenting att vi får att vet, lite material av det här försvinner. Nej. För det... Verkligen inte. Kommer få överflöd. Ja. Och det åker till ÖB. Jajamän. Vi sätter skillnaden. Det är den du är klar med, va? Ja. Ja, vad bra. Det är det. Men. Jag vill inte träffa. Vi får se hur mycket lätt. Ja. Det är synd bara att ni inte bara spånar bas- alltså, vad heter det? Såna här svarta skelett. Ja, istället. Det... Ja, precis. Det hade ju varit bättre. Ja. För alla hade blivit så glad. Och det är ingen idé att vi fixar med, för vi ska ändå ta bort det i taket sen då. Ja, exakt. Men nu har vi tagit ut... Vi har en kvar. En till väggen alltså. Ja. Där. Fixar du det? Ja. Ska jag kolla. Kolla lite här. Det som jag hatar med det här, såna här byggen. Mm. Det är ett att en grisjävel kommer ja, hit. Jag ser det. Men vad fan? Dra åt helvete! Jag tyckte jag såg en annan gris här framme med. En sån där sur. Nej, han despawnar. Jag kan ta översta raden. Ja, absolut. Ja, så tänkte jag ta det på tillbaka vägen. Det är liksom inget problem. Sant. Åh, jäklar. Åh, jäklar. Va? Kom tillbaks. Och hjälp mig med de här. Jaha. Bacon! Kom igen. Kom igen. Kom. Ja, nu ska du få smak. Mm, det blev lite bacon. Ja. Det är gott. Mysigt. En kollega till mig, hon äter alltså, vad heter det? Bacon. Ja. Vad heter det? Bacon och sockrade makaroner. Okej. Okay. Eller, alltså, jag förstår inte. Vem fan äter socker och makaroner? Det är lite udda. Det är jävligt udda. Okej, måste ju smaka fan. Ja. Jag ska erkänna en sak. Ja. Du sa en kollega till mig så himla
ja men på ett så himla bra ställe. Så jag trodde du skulle säga typ så här, en kollega till mig har grisar och de smakar även typ något sånt där. Ja. Aha. Ja, nej. Ja, hon var liksom i centrum så det blir lite svårt för henne. Ja, det blir svårt. Ja, det blir. Men dra det åt helvete. Nej, nah, det ska jag inte. Nej. Lava, okay. Lava, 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 lava. De här jävla skeletten är ungefär som du vet ju, de är typ så här 13-åringar vad heter som bara ej, jag ska, ej brorsan, jag ska skicka mina kusiner på dig. Ungefär så. Och så sen så håller de på för fan och liksom bara alltså, kasta sten eller någonting sånt. Det är typ ja. Så det känns. Och så när man går fram till dem och slår ett slag eller någonting sånt så sen försvinner de. Ja. Men. Oj, nu glömde jag kolla. Ja just det, jag kan kolla här ja. Vilken tid vi startar inspelningen. Jaha. 58. Jäklar, har jag redan gått en kvart. Ja. Det går fort men... när man har roligt eller vad man säger. Kul vet jag inte om det är men. Nej, det vet jag. Men vi är ju fortfarande på klippt material. Vi är ju inte i videon, så att säga. Nej, precis. Så den kommer ju inte vara så lång. Nej, men det är ju lika bra att alltså, göra så att du har lite material att jobba med. Ja, exakt. Så det är. Nice, nice. Ja. Det är bara att täcka för här då. Så. Sen tänker jag mig att vi ska ha spåret här då. Ett sånt här enkelspår som sen går ut till två. Ja. Yes, vi springer tillbaks. Lämna lite skit. Ja, jag har ju vet ändekösten med mig så vi kan ju ta och lägga ut. Alltså jag har ju två kyrkor som är tomma med. Du tänker så ja. Varför? Så. Det tog hårt på pickaxen tydligen att gräva. Ja. Han var full. Ja, min med. Fasen, vad skelett det är. Alltså, det spånar ju hela tiden. Ja, de är bra dryg. Ja. Jag dör snart. Va? Ja, jag hade halvt liv. Alltså... Helvete. Ja. Men snälla. Ja, det, vad var det jag sa? Det är precis som den här 13-åringen. Jag skickar mina kusiner på dig. Ja, gör det. Fan, missa. Men snälla, stå still med dig skelett. Pip. Ja, nu är de här igen. Mm. Hey, what's up my homies? Oh shit. Men fan gör ni? Jävla as.
Åh nej. Åh, det är grispatrullen här också. Kom igen då, jävla oss. Utav han också, ja. Ja, jag tänkte att det var lika bra. Yes. Nu, nu går vi tillbaka till videon igen. Oh. Så där då. Välkomna tillbaks. Ska vi, se. Vi har grävt en tunnel, som ni ser här. Och nu ska vi fixa design. Jag tänker i alla fall börja med golvet, sen vad du vill göra, det vet inte jag, men... Ja... Vi ska ju ner. Vi ska ju ha is i mitten. Ja. Och sen ska vi ju ner två block på sidorna, där spåret ska gå. Är det grismaffian här igen? Ja, jag ser det. Grismaffian, ja. Ja, men det är ju det. Ja. Det här är ju sån här med... Åh, du, det är ännu mer... Åh. Vi behöver fixa... Kom igen då, din förvandlare. Marken så snart som möjligt. Som inte spånar. Ja. Grismaffian och deras kollegor, vet du. Ja. Vi ska kanske ta i... vad heter det? Etapper. Jätte. Så slipper jag spåna massa saker fram och tillbaka hit och dit. Alltså man kan ju göra så. Jag jobbar inte så. Du jobbar men, inte så. Nej, jag har inte gjort. Men okay. Absolut, vi kan ju göra det. Och sen så beror det på lite grann hur mycket material vi har. Jo, det är sant. Så. Så vår design är tänkt att se ut... Så här. Skitsnyggt. Ja, jag tror faktiskt det. Sådär, sådär. Där. Nej, det kommer bli asbra. Ja. Vill du lägga där? Så kan jag lägga glas eller något. Ja, jag tog med mig liksom, vad heter det, 4 stacks packad is och sen så tog jag även glas med dem. Okej. Okay. Så att jag har. Flytta på er. Grismaffian igen. Fast de är ingen maffia, de är ganska snälla, bara att de står i vägen. Ja, då är det grismaffians handikappade bröder. Se. Kanske. Ni får väldigt gärna kommentera också vad ni tycker om videon och sen också om ni har någon idé på vad vi kan göra i kommande video. Ja, eller vad ni vill se. Ja, exakt. Ja, okej, okay, då hade jag lagt det. Ja, men då så. Ja. Hörru, du, grispatrullen är borta. Trevligt. Nej. Så länge de är där borta så är det lugnt. Jag hoppas att de spawnar nu. Jaha. De är så jävla dryg. Ja. Oj, oj, oj. Nej, men det blir bra det här. Kanon.
Sen tänker jag om man kör ull eller något på väggarna. Vi måste hitta på någon design, det måste vi göra. Jo. Absolut. Och jävlar vad fort det gick att hoppa med. Ja. Behöver ingen spår. Kör hopptekniken. Ja, jag tror inte att det är... Okej, ja men det är nice. Det var något nytt för mig i alla fall. Ja. Jag gräver vidare. Åh du, grisar bakom dig. Alltså. Det var det, ja. Bacons! Men... Dö! Oj, träffar jag dig. Ingen aning. Nej. Det gjorde du säkert. Oj, lavi lava. Bra, kan vi kasta lite skit. Jävlar det. Ja, fast sen finns det mer att prata om då. Bilen går bra. Ja, då. Jag ska servas bara. Okej. Okay. Och mobilen går bra. Mobilen går väldigt bra. Går bättre än den gamla. Jävlar. Ja. Med tanke på att inte den går alls. Nej, den har inga ben. Nej, det är sant. Men du, vi går tillbaka till start. Frågan är med väggarna. Mm. Om man ska... Gör så. Ner. Så. Ja, just det. Glömde vi ju. Jo, men så som vi vet gjorde på de andra. Så här typ. Och sen någon annan design ovanför. Eller något. Kommer ju för fan. Ja, alltså jag gillar ju designen. Det gör jag. Däremot så blir det liksom så att det kommer ju se ut som en jävla... Skridskobana. Ja, men det, ja, men sån här, vad heter det? Sådana där jävla som åker... Vad fan heter det då? När de tävlar i skridskor, när de åker runt, ungefär som på som speedwaybana. Konståkning? Nej. Nej. Nej, för konståkning då håller du på med jävla piruetter och skit. Ja, just det, det är sant. Ja, men det är exakt samma sak som ungefär som, alltså, typ när du springer eller så här löpning och ja, sånt där skit. Fast det är skridskor. Ja. Och här, och eftersom att det är bara en raksträcka då, så då blir det liksom så här träna starter eller någonting. Ja, exakt. Och sen så brukar vi oftast, alltså det vi brukar göra då när vi har, ja, kört alla andra designer. Ja. Då har vi gjort, vad heter det, där spåren ska ligga först. Och sen när det är klart, sen, ja, går vi, sen så börjar vi gräva och göra, vad heter det, själva väggarna. Och designen, då börjar man gräva ner. För då får man ju, vad heter det, så att du kan ju bygga spåren så att du kan åka. Jo, exakt. Så det är så vi har gjort det tidigare. Ja. Har vi material till den här tunneln? Alltså du har... Lila. Nej, inte här. Tror jag. Nej. Nej, vi
tar en snabb sväng till hubben. Kollar ner i marken så vi inte spoilar något. Block fanns i alla fall. Vad bra. Eller, ja, två. Så, det var väl inte kanske. Nej. Ska vi ha hött glas? För det har vi jävligt mycket av. Det är safe. Vad jävla hemskt. Ja. Nej, vi har inget. Spårhött. Hä? Nej, spårhött. Vagnen menar jag. Aha. God morgon, liksom. Ja. Men i och för sig, vi har ju 42. Alltså, vi kan bara lägga ut själva så att det inte spånar en jävla massa. Ja. Jag har... ja, får se om det här räcker. Ja, just det. Hade inga fler. Men vi kan ju ta blått glas också. Ja, då. Nej, men vad fan, jag hade ju fyra svarta. Ja, men då så, vad fan håller jag på med? Så. Ja. Då behöver vi bara sätta dit. Vi kan ju nästan ta den här. Vi skulle ju kunna bygga ut perrongen hitåt. Egentligen, eftersom det är enkelspår. Ja, det har du. Då kan vi spara lite material med. Ja. Eller, ja, vi får ju material över till hit. Oj. Då ska vi se då. Det är inte mycket spår vi har. Men för själva transport, för att vi ska kunna fortsätta liksom, alltså jobba och sådana grejer, det är ju bara att vi tar en båt. Ja, det är sant. Och det har jag. Det har du. Vad bra. Så här kommer det se ut ungefär då, med spåren. För er som är intresserade av att veta. Jag har faktiskt också båt. Ja, men då så. Och före du. Oj. Oj. Nej. Nej, men. Så. Nu. Nej. Nu. Wow. Nej, var det svårt? Jävligt. Ja, det är svårt att... Oj, jävlar vad svårt det var. Man får köra zigzag. Eller så här. Styra parallellt fram och tillbaks. Alltså, det här var jag värdelös på. Var du värdelös på det? Oh shit! Och sen tvärnit. Men... Jävla båtjävel. Just det, ska vi nu två block där. Nej. Vad som sköt mig? Ja, det var skelett. Han sköt med huvudet för basket. För att han var ovanför. Vilket jävla as. Nästan så han hoppar ner till dig. Ja, det är... Alltså, jag visste att jag var populär, men alltså, ja. Så där populär vill jag inte bli. Men stick! Åh nej. Måste jag snart byta pickaxe? Ja, då måste jag med. Håll på att slå massa bacon här. Jaså. Vill du ha baconburgare? Nej tack. Du är säker?
Ja. Okay. Det som är så gott. Ja, exakt. Men egentligen, Ville, ska vi köra någon jävla, vad heter det så här, typ tävling? Eller tävling, eller bara liksom någon sån här... Tävling? Ja, eller fråga eller någonting sånt till tittarna. Kan du utveckla? Ja, mat. Mat, okej. Okay. Matfråga. Okej, okay. Som de ska kommentera då, eller? Ja. Ja. Frågan är... Bäst eller favoriträtten? Ja, favoritmat. Ja, favoritmat eller... Ja, jag har inte något specifikt än i alla fall. Nej. Själva mat. Eller hur? Ja, ungefär som varma mackor. Någonting sådär. Ja. Och så ska vi svara på det. Eller säga vad de har skrivit i nästa video då, eller? Ja, om det är någon som har gjort. Ja, absolut. Ja, exakt. Ja, men det kan vi. Favoritmat. Kommentera då. Det är alltid lika roligt att dra igång med någonting sånt. Ja. Favoritmat tycker jag är så svårt. För det finns så mycket som är gott. Ja, jag vet. Men om man bara väljer en. Man får och bara du väljer is. En. Ja, jag har väl lite grann. Ja, men använd det då. Så kan jag hämta eget. Ja, precis. Vi har en stack kvar. Ja, nej, men det är alltid lika roligt att se. Eller liksom så här, bara dra, vad heter det, typ som varma mackor. Ja, det är gott det. Ja, det är jävligt gott, men alltså det är liksom hur skulle alltså det bästa varma mackan för dig liksom det, alltså om man drar dem alltså såna frågor och det går ju alltså ja. För att få igång ett snack på det viset, det går ju så jävla fort för mat måste ju alla äta så att ja. Oh shit, jävlar. Någon som kommenterar bara nej, jag måste inte äta mat. Mm, jo, men då får de väl göra det. Säger bara, då kan man bara säga så här grattis. Ja. Eller någonting. Eller någonting, ja. Tog han? Ja, jag dödade han. Jävlar vad svårt det här var. Alltså, ja, men det är... Ungen flydde från mig. Ja, vilken jävel. Ungefär som... Mamma, pappa, de dog. Ja. Ja, jag kan ju sätta glas, men sen måste vi åka tillbaka till... Jag behöver hämta mer. Ja. Eller ja, det kan jag göra förresten. Ja, men gör så. Då kan jag ta med mig... Priset är skillnaden. Du. Då tar jag med mig mina kyrkor som är fulla med sådana här jävla sten. Då kan jag tömma dem också. Ja, gör så. Det var ett ganska stort projekt det här ändå. Ja. Absolut. Det var det, eller, ja, det är det verkligen. Men det är bara för att det är så långt. Ja.
Jag funderar nästan på om det börjar bli bra för idag. Ja. Ja, det är ju Jag du har en som. total inspelningstid på 40 minuter typ nu. Med en kvart ungefär off-cam så att säga. Eller behind the scenes eller vad vi ska kalla det. Ja, det är du som väljer det. Eller? Ja. För mig så spelar det väl ingen roll. Nej, exakt. Jag funderar lite på att vi kanske kan i nästa video då, om vi är klara, så kan vi visa hur det blev. Eller om vi väntar till invigningsvideon. Ja, det är absolut. Ja. Men snälla. Snälla Gud och förbannade Jesus. Ja. Vad satt? Svin. Oj, jäklar. Satt inte jag någon sån där jävel här någonstans? Ja, det gör jag det nu i alla fall. De är så jävla ful. Bacon, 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 bacon. Oj, jäklar, jag kommer dö. Jag kommer dö. Jag kan tyvärr inte hjälpa dig tyvärr. Nej, det förstår jag. Jag har precis kommit. Fan! Dammit. Hamnar vi spåna med. Ja, vänta. Så. Så slutade den videon. Trevligt. Ja, men ta inte med det. Här kommer. Jag hjälper. Ta inte med det. Nej, men vad fan. Det är det som är underhållning. Eller något. Jag vet inte. Ja, det gör ju som du vill. Jag måste i alla fall skynda tillbaka och hämta sakerna. Här kommer jag. Om de är kvar då får man ju lite problem, kommer jag på nu. Vad är det? Jag har inget svärd med mig. Ja, men det är därför jag kommer. Ah, okej. Okay. Jag är precis bakom det. Yes. Den bästa vägen jag tycker vi gjorde här, det är liksom gamla Main City vägen tycker jag. Ja. Den var snygg. Jag gillar alla vägar. Framförallt Azalea-designen. Med koppar. Ja, med Globerhys och allt vad det är. Ja, absolut. Jag lägger allt. Är det någon Man där? måste man... Nej. Fast så måste man ju sortera om det här också. Det är ju det roliga. Ja, absolut. Ja, men alltså, då har du ju fått dina grejer igen. Ja. Så där då. Ja, men Krickan, vi ses Ja. där borta vid End. Ja, absolut. Jag tänkte börja sortera nu, Ja, det är men inte så kul att kolla på. nej, exakt. Så vi tackar för oss, tror jag. Det ordnade sig i alla fall. Jag återuppstod från döden och ja, fick mina saker tillbaka. Men ja, tack för att ni har kollat. Glöm inte gilla, prenumerera och kolla in länkarna i beskrivningen som leder till hemsida och annat. Och så får vi se vad nästa video innehåller. Exakt. Vinka, hej då. Hej hej! Ha det så bra. Hej då.